Fysik 4, hela kursen på en gång. Mekanik handlar den om rörelselagarna, heter den. Lärar om kraft och rörelse, det är lite olika typer. Relativ rörelse först och främst. Vilken hastighet har skolans huvudbyggnad? Det beror på i vilket koordinatsystem vi tittar på den, alltså jämfört med vad. Relativt nya paviljongen? Inte alls. Relativt en bil som passerar på stationsvägen, ungefär 40 km per timme. Alltså, man sitter inne i bilen, tittar på huset, ser ut som att huset rör sig med den där hastigheten. Jorden roterar ett varv kring sin axel på 24 timmar. Här på vår breddgrad så betyder det ungefär 20 000 km dividerat på 24 timmar. Det är så där. Och så rör vi oss också kring solen. 150 miljoner kilometers avstånd och ett varv i den banan tar ett år. Det blir en ganska hög hastighet. En vektor behöver vi. Någonting som förekommer i matematik men som används i fysik. Sånt som har en längd och en riktning ritas som en pil. Till skillnad från en skalär som alltså är den som inte har någon riktning. Här är två fina exempel på vektorer, en hastighet och en kraft. Summan av dem kan bli direkt 4 plus 3, kan också bli 4 minus 3 beroende på deras riktning. Kan också bli 5 om det är en sån här Pythagoras historia, alltså att de är vinkelrätta mot varandra. Kan förstås också vara andra vinklar, kommer till det riktigt just lite senare. Likformig acceleration, en massa formler som vi har en lista på sidan 124. De här formlerna gäller när det är likformig acceleration, inte en acceleration som varierar. Definitionen på acceleration, den här vanliga, ökningen i hastighet eller minskningen i hastighet eller skillnaden i hastighet dividerat på tiden. Den kan man göra om så att man löser ut sluthastigheten vederifrån, då ser den ut så där. Här är den som är den här viktiga, att det ska gälla likformig acceleration, alltså det här med medelvärden. Där måste man kolla att det verkligen är likformigt. I så fall så får vi medelhastigheten som direkt bara medeltal av första hastigheten och andra hastigheten, som är så vanligt aritmetiskt medelvärde. Sträckan kan vi använda medelhastigheten till om vi vet den. Eller också kan vi ta så här. Utgångshastigheten gånger tiden plus en halv gånger accelerationen gånger tiden i kvadrat. Och här ska man ju förstås komma ihåg att kolla om accelerationen är negativ så ska minustecknet vara med där. Några fina grafer. En med tid till x-axel sträcka till y-axel. Här har vi en rak linje som går så här jämnt uppåt. Sträckan ökar alltså. Och den ökar jämnt, vilket betyder att det här rör sig med konstant hastighet. Sträcka igen som y-axel. Nu är det först på konstant höjd på den här y-axeln, på den här sträckaxeln. Vilket betyder att avståndet hålls konstant, med andra ord att den här är stilla. Sen efter det så minskar avståndet, vilket betyder att den backar. Först stilla, sen backar den. Här rör den sig framåt, grafen går uppåt. Inte konstant hastighet eftersom det är en böjd graf, det är en parabel. Lutningen ökar hela tiden, vilket betyder att hastigheten ökar hela tiden. Den här är inte samma som tvåan, därför att den här har nu inte sträcka till y-axel mer utan hastighet till y-axel. Vilket betyder att först konstant höjd, alltså konstant y-värde här på hastighetsaxeln, alltså det rör sig med konstant hastighet först. Sen minskar hastigheten och här så har hastigheten kommit till noll. Och efter det så blir den negativ. Alltså, hastigheten minskar på väg framåt. Där stannar den och där vänder den om och börjar röra sig bakåt istället. En hastighet som ökar jämnt hela tiden. Här är en likformig acceleration. Här är alltså just ett sånt ställe där vi får ta medelhastigheten som medeltal av första hastigheten och andra hastigheten. Och det här har acceleration som y-axel. Den är först positiv, men den minskar. Här blev den noll och sen är den negativ. Vilket betyder att positiv acceleration först, hastigheten ökar. Här ökar hastigheten fortfarande, här ökar den också. Men lite mindre, för det är ett mindre värde på det. Här slutar hastigheten att öka och börjar istället minska. Men fortfarande samma riktning. Det syns inte på den här grafen var någonstans som hastigheten byter riktning, alltså när hastigheterna minskar så mycket att den har blivit stilla.
Det vet man inte, här är inga siffror angivna. Newtons lagar, 3 stycken, mekanikens grundlagar heter de. Och nummer 1, 2 och 3, vi tar nummer 2 först, för den är viktigast. Dynamikens grundlag heter den också. Och den kan man skriva som en formel. Först med text, betydelsen av den sådär. Att har man ett äpple till exempel, det är det som man brukar säga att Newton fick den här idén från ett äpple som föll ner från trädet. Om det här massan 0,1 kg och påverkas av kraften 0,981 newton så får det accelerationen 9,81 meter per sekund kvadrat. Den där accelerationen känner ni igen, det är ju tyngdaccelerationen. Så där när vi skriver det som formel. Här står att man ska notera att det är vektortecknet. Och det finns där av två orsaker. För det första, när det står summan av krafterna så kom ihåg att det ska adderas som vektorer. Kolla vinklarna alltså. Inte bara direkt 3 newton plus 4 newton, om de då inte är helt parallella. För det andra så står här att en vektor lika med en skalär massa är ju bara en siffra gånger en vektor. Och vad brukar det betyda? Att en vektor är lika med siffra gånger en annan vektor. Det brukar betyda att de är lika riktade, exakt lika riktade, alltid. Inte motsatt, inte någon annan vinkel, utan alltid exakt lika riktade. Acceleration, tyngdacceleration, skillnaden mellan massa och tyngd. Det där kommer ni ihåg. Kurset, länge sedan. Newtons första lag skulle egentligen inte behöva vara en egen, därför att den är Newtons tvåa den också. Den är bara ett specialfall av det. Den har ett eget namn, precis som tvåan, den heter tröghetslagen. Och den säger att så länge som där inte finns en kraft som tvingar ett föremål att ändra på rörelsetillståndet, så behåller det sitt gamla rörelsetillstånd. Och rörelsetillstånd, det är alltså då likformig rörelse, konstant hastighet, rakt fram, eller också stilla, då är ju hastigheten noll. Passar också in här. Den här rymdfärjan finns här därför att den är ett bra exempel på tröghetslagen. Försöker man hitta några fina exempel på jorden så är det lite svårare därför att här finns alltid den här friktionen och ställer till besvär. Men ute i rymden så kan vi ha en rymdfärja som rör sig rakt framåt med konstant hastighet och inte behöver någon kraft för att driva den framåt, utan den fortsätter bara av sin tröghet. Det där formulerat då enligt Newtons tvåa. Vi tar och sätter accelerationen lika med noll. Räknar ut summan av krafterna. Och se, det blir ju siffra gånger noll, det blir noll. Newtons trea, precis som de här två andra så har den också ett annat namn. Ett namn som är lagen om aktion och reaktion. Den har ett namn till, nämligen verkan och återverkan kan vi också kalla det för. Det där låter ju lätt, eller hur? Om A påverkar B med en kraft så påverkar B tillbaka också. Lika stor kraft men motsatt riktad. Till exempel det där äpple som föll, som jorden påverkar med kraften i Newton, påverkar också äpple jorden tillbaka. Äpple drar upp jorden med kraften i Newton det också. Och här så tappar man lite bort sig i det här. Kom ihåg att de påverkar olika föremål. Äpple drar jorden, jorden drar äpple. De drar inte båda i samma sak. Tittar man på den här människan med butiksvagnen så ser man att människan påverkar butiksvagnen med en kraft framåt. Butiksvagnen påverkar människan tillbaka med en kraft bakåt. Varför blir inte summan av krafterna noll? Jo, därför att om man ser på vagnen så påverkas den av människans kraft. Men motkraften är inte på vagnen utan den är på människan i ett annat ställe. Och det här beror ju alltså på att en kraft kommer varifrån och får en växelverkan. Hade vi också i kurs 1. Två saker, båda påverkar varandra. Det blir en växelverkan. Summan av krafterna. Här kommer de med lite fler vinklar. Först är det 0 grader nu igen. Direkt bara att addera. 180 grader nu igen. Direkt bara att subtrahera. 90 grader nu igen. Direkt bara Pythagoras. Men om det är en annan vinkel. Inte 0, inte 180, inte 90. Vad gör vi? När vi har flera knep. Vi kan ta kosinussatsen. Den som fanns i mattekurs 3. Alltså geometrikursen. Eller vi kan ta det grafiskt att rita den. Genom att flytta den här så att den börjar där den andra slutar, då blir den här så här. Summan blir härifrån hit. Vilket betyder att summan blev diagonalen i en parallellogram.
Om det är mera än två krafter så är det lättast att göra så här, att dela upp det i två komponenter. Det kommer också lite längre ner här. Här är ett exempel på det. Där är en låda. Vi sätter fast två rep i den. Det ena dit, det andra dit. Så att vi alltså får en vinkel mellan de här två repen. Och sen drar vi i dem med två olika krafter. Och vilken acceleration får den här lådan? Det betyder att vi ritar den ena kraften där, den andra där. Vi kan till exempel flytta den andra där så där. Och rita summan så här. Det blev en triangel. Och kosinussatsen kan då ge svar på hur lång den tredje sidan i triangeln är. Då måste man lite kolla var vinkeln blir. När man har flyttat på kraften så då är det ju inte 40 grader mer som man ska använda i kosinussatsen. Man måste lite se upp med det.